Det var mycket den här möjligheten att kunna få en mottagningstjänst och vara mer rent inriktad på endokrinologi då, som drog mig hit. Så jag är faktiskt, bor i ett annat landsting, jag bor i Jönköping och jobbar i Skövde. Så bra är det här så att jag vill åka så långt. Och umgås tillsammans i fikarummet och på luncherna och man känner inte att det är någon uppdelning utan alla hjälps åt för att göra det så bra som möjligt för patienterna. Det tycker jag är jättebra. Och det är ju en sån sak till exempel som att ha en duktig sekreterare. Eller vi har ju flera duktiga sekreterare här som man vet, man kan lita på att det blir bra utskrifter, bra diktat. Sätta upp en hel av patienterna som kanske normalt sett hade gått på läkarbesök till endokrinsköterskorna. Så att de gör en provtagning, de tar även enklare eller de tar en noggrann anamnes och ett enklare status. Det vill säga de kan till och med titta på patienten och se om det finns några endokrina, så kallade stigmata som vi kallar det då. När man har yttre tecken, fysiska tecken på sjukdom till exempel. Och sen kan vi läkare då göra en bedömning av provsvaren i kombination med vad sköterskorna har observerat då. Det är ett stort sjukhus. Det finns ju alla, i stort sett alla, allt som man behöver på detta stället. Medicinkliken här är väldigt duktiga och trevliga kollegor måste jag säga. Det är en framåtanda. Det finns en vilja och önska att utveckla verksamheten. Att ligga i framkant när det gäller nya behandlingar. Att självständigt bedöma forskningsläget inom olika fält. Att inte bara förlita sig på andras riktlinjer då. Så det gör att man är ganska självständig här jämfört med många andra sjukhus skulle jag vilja säga. Verksamheten är upplagd så att vi har några olika mottagningar som är ganska separata från varandra. Vi har diabetesmottagningen som på många ställen så har vi ju diabetessköterskor och läkare och övrig personal som är team då. Där även fotvården förstås ingår. Och då så ser det ut på nästan alla håll i landet idag skulle jag vilja säga. Men det som är unikt för oss är ju de här att vi har även specialiserade endokrinsköterskor som sköter övrig endokrinologi och vad gäller både behandlingar, provtagningar och kontakt med patienter på olika sätt. Och sen så har vi även en separat tyridemottagning som ligger på ett annat ställe där vi då kan göra både skintigrafier och finnålspunktioner och radioidbehandlingar i anslutning till läkarbesöket. Och just tyridemottagningen är lite unik på det sättet i landet. Det sparar ju väldigt mycket tid för patienten. Kanske hade de behövt komma hit 3 gånger på 3 olika besök. Istället kan de göra allting på samma dag. Så det är välfungerande men lite annorlunda kanske att man har plockat ut tyridemverksamheten och har den på ett separat ställe då. Jag trivs jättebra. Jag har aldrig trivs så bra tror jag på en arbetsplats som på den här mottagningen. Vi har jättekul, vi har så kul i fikarummet så vi måste stänga dörren för att annars tycker patienten att vi skrattar för mycket. Så det är bra. Mm.